Där är Jack Lane pigg fram och sätter 1-0 tidigt. Påpassligt av Jack Lane. Herman Johansson når högst. Får kontroll över bollen också. Kommer ner på kortlinjen, inspel till Nordin som skjuter i mål. Kommer Nilsson in centralt, skjuter där, försöker stoppa i mål. Alexander Nilsson ger BP ledningen med 2-1. Nikolic till Petrovic. Petrovic skjuter, ett vackert mål. Det är 3-1 till BP. Vilket mål han gör. Petar Petrovic stänker in 3-1.